Vänta, den har skit på skärmen. Sådär va. Ja. Nu ser jag skitbra. Apocalypse. Two factions fight for control of New Orleans, the Tower and the Reclaimed. Jag vet inte ens vilka som är onda av de där. Jag gissar på The Tower för det är de vi har mördat flest av. Men det är ju eget bevåg. Ja. Oj, här är ju hela fina samlingen. 5 stycken. Och girafferna ställer vi där, ja. Har vi... Va? Har vi inte tällat om nyckeln än? Casey, Ja. good news. May said she would give me the key we need. Good news? Hell, tourist. I would classify that as fucking outstanding news. No, look, I don't want to jinx it, but... No, you know what? I'm gonna keep my mouth shut. Best not to risk the jinx. Let's just forge ahead. One step at a time. Okay, so, the part to repair the final pump. Gosh, I don't have much to go on. It's weird. There's been really faint chatter about it on a few channels that have been nothing but static for months. There's an outpost called Bastion, set up in a heavily defended duplex home. Barricades and optimal sight lines. The Reclaimed currently control it. Now, the place has been a hotbed of conflict between Tower and Reclaimed for a while. From what I'm hearing, that's where it is, so be ready for a shitstorm. Good luck, and hey, keep your head on a swivel. Jag ska hålla mitt huvud svivlande. Okej. Jag kommer ju aldrig ihåg hur statusen är. Den där är halvbra. Ser rätt okej ut med ammunition där. Bågen då är rätt bra laddad. Och den är full, ja. Ser bra ut. Då har vi på ryggen en ninja som är rätt full. Och sen har vi inte mycket mer. Vi har den där rackaren som är i paniktillfällen. Hur ser ut den? 76 skott!
Visst. Ha, Bastion var det, ja. Och det är inget mer vi ska göra här. Medicin har vi och vi har bandage. Där vi ska ta en till bandage. Man vet aldrig vad man råkar ut för i vildmarken. Så, va? Mafioso bastard and his god alliance had a shipping business in the ward. Vad mer här då som vi kan ta? Frågetecken. Här. Hidden safe from memorial. Heard the mob boss neighbor were decent cooks. Little house in Old Town appreciated Cajun meal. Old Town. Ja, vi ska inte till Old Town nu. Time to go to the rampart. Nej, sa han rampart eller var det Bastion? Bastion var det ju. Bastion. The Tower of Views may Benoit as a traitor, but many exiled by the Tower of View are as a hero for helping them survive. May Benoit. May Benoit. Ja, vad skulle vi göra? Det var de här pumparna, ja. Vi var ett här innan. Ja, vi skulle kunna veta var pumparna är någonstans då. Pumps. Jo, jag letar efter ett par pumps. Nej, jag tror på det här hållet. Det är väl människor vi ska hålla på och pula oss med. Och det gillar inte jag riktigt. Jag tycker de är oförutsägbara. Ska jag in här? Ja, där kommer jag. Det här är ju superentrén. Det är ju säkert lönt. Det verkar ju inte vara någon som är på vakt här. Vad är det nu? Det gula huset här. Vi får ju testa. Man brukar alltid få en varning innan man går in. Om man kommer för nära och så. Och här verkar det vara rätt lugnt tycker jag. Det verkar ju mest övergivet. Sånt gillar vi. Så jag kollar om det ligger någonting här i. Det kan jag inte göra. Ja! Fast de kanske har stängt in sig här, vet du, så det är svårt att komma in. Testa dörren. Är jag välkommen? Det gillar jag, när det är lugnt och fint så man kan luta i fred, va?
klocka. TV? Muzzy likes clocks. Muzzy in Gondoland. Toaletter brukar ju aldrig ge någonting. Nej. Det var dåligt. I vanlig ordning. Spoon. Nej, den har bara ta hellre en sån här fram. Välja. Vad är det, popcorn? Flingor. Tackar. Klocka ger. Det är mycket grejer. Ha! Åh, för fan. En tom burk som tar tejp. Det är för tyst här. Det är lite läskigt. Men jag ska väl inte klaga heller. Det kan jag ju inte. Jerky stick. Very odd. Very odd indeed. Nej, här. Det sitter Birger. You made it. I didn't doubt that you would, of course, but my patience was beginning to be tested. Let's start with a formal introduction. You are the tourist, and I am Jean-Baptiste. JB for short. There now, we can proceed to matters of more profound consequence. It is my understanding that this gizmo here would be of use to you. It's all yours. Consider it a gift. And when we are finished with our conversation, I will provide you with the missing dial that you'll need to operate it. Sound fair? Absolut, får jag 2 saker? Sounds fair. Terrific. Now, I prefer to play it straight. Once I received word that you were collecting these devices, and to what purpose, I saw an opportunity to connect with the city's most illustrious survivor and have a chat about the reserve. So I made it a priority to acquire one, through various means I will not divulge. And now here you are. It is my hope when I am through, you will see the reserve for what it is. Nothing more than a crutch, holding back the people of this fine city from regaining themselves. You've piqued my interest. Go on. I am a firm believer in the greatness of humankind, our ingenuity, our art, our towering scientific achievements. This reserve nonsense, even if the rumors about what may be inside it exceed our wildest dreams, the bounty will only prolong our addiction to survivalism as the only path in life. It will stifle our creativity. It will eventually lead to our withering doom. Now, this is the proposal that I have for you. Continue your search for the reserve, and when you unearth it, which I have the utmost confidence you will, destroy it. These 4 numbers will disable the entire flood contingency system. Mother Nature will rage through the reserve and take care of the rest.
Varför ska jag göra det för? 1006. Flood the reserve and set us all free. Give this still glorious city the jump start it needs to refocus on something much grander than mere survival. Grant us hope, tourist, and thank you most sincerely for hearing me out. And let's keep this chat between us, if that's all right. I'm not sure my comrades would see the big picture benefits of removing the reserve from the equation. The floor's now yours, my friend. Anything on your mind that requires clarity? I want your perspective on the reserve. Uh-huh. If the rumors about what's inside the reserve are true, wouldn't it benefit the Reclaim to get your hands on it? You are absolutely correct. But once those supplies are gone, then what? The same old fruitless pursuits. And there is the very distinct possibility that the tower gets to it before we do. The only way to guarantee this city will move forward in the proper direction is to remove the reserve from the equation entirely. I have some other questions for you, JB. Ja, varför? Jag fattar inte riktigt varför jag ska... I'm curious about the Reclaimed. Yes? I've heard snippets about the Reclaimed philosophy, but it would be enlightening to hear it from you. It's simple, really. We want to live purposeful lives, reclaim the world and our humanity along with it. Mere survival is so petty. It's beneath us, forcing people to focus solely on survival. It's cruel, really. I believe we must invest in a future of our own design. Life is not worth living otherwise. I have some other questions for you, JB. I've heard enough. Fair enough. Then we are finished here. The Tao, as promised. Tack. Godspeed, tourist. Ja. Ska jag tillbaka med den här nu? Eller vad sa vi? Det är så. Jag sa väl... Speed to chaos, ja. Vad är det här då? Fan, ser jag ingenting. Leave with the... fan står det? Leave with the pump parts. Okej. Då borde den uppdateras nu då. Nu har jag livat. Inte riktigt än. Okej, det var ju enkelt. Då ska vi väl resa tillbaka då. Då kan vi lika väl leta efter skit. Ost! Nej! Vad mycket grejer som inte jag har plats för! Nämen! Vad är det här? Men vad fan? Är den ny? Nej, inte riktigt. Men hur ska jag få med mig den här? Oj. Är den här clean? Sterile enough. Hur ska jag få med mig den där nu då? Jag får kasta riflen då. Jag får kasta den. Fast jag har ju så mycket skott i den, men... Häst. Nej, vi gör så. Det
kan inte hjälpas. Det kan inte hjälpas. Hur mycket grejer har vi kvar att samla på? Oj, 6 saker över plats till. För. Flaska är något jätteintressant. Hey. Finally meet, tourist. After all the hype, you're not we finally meet, tourist. After all the hype, you're not exactly what I expected. Thought you'd be more put together. Yeah. With more danger to your presence. Ja. You know who I am, but I'm not sure I know who you are. I have a guess, but... I'm Georgia. Maybe you heard of me, maybe not. I could give two shits. What does concern me is the man inside the building you just stepped out of. The time has come to silence him once and for all. Cut off the head that won't shut up. Rest of the reclaimed fools will fall back in line. Then us tower folk can get back to doing what's right, without all the noise. From what I know about JB, it may take more than you and a couple of goons to take him down. You a real smart-ass, tourist. I fucking love smart-asses. Especially when I've snipped the tongues out of their smart-ass mouths. But I'm willing to give you a pass on your smart-ass ways. Just this once. I'm gonna offer you an opportunity to be a hero. You game? That depends. What the fuck do you want me to do? Quit fucking with me, fool. You know what I want. March back up into that house and kill JB. Prove you are worth more to the tower than the cockroach you've been so far. And in return, all your fucked up transgressions will be forgiven. If you happen to find yourself in the midst of our onslaught on the reserve, tower troops will have your back. You have my word. This is your conflict, not mine. I'm not a hired gun for the tower. That's a goddamn shame, tourist. JB is not walking out of that place alive, whether you get involved or not. What you don't seem to realize, however, is your fate if you defy me. Let me clarify. Do as you are told, or you are dead. Kill JB or warn JB. Alltså när det är 5 mot 1, jag måste varna That's the JB. tourist? Doesn't look so tough. Jag ska varna honom. Jag ska bara ta den här. För ni verkar ju... Jag har ingen aning om vilka det är som är trevliga och inte, eller vilka som är goda och onda. Men ni verkar ju allmänt otrevliga. Och ohövliga. Och sånt kan jag inte stå för. JB! De ska döda dig, säger de! JB! You've returned. Ja? To what do I owe the pleasure, tourist? Om det kommer bli krig. Tower troops are outside. They want you dead. I suggest you get out of here. Well, look at you, tourist. Choosing sides. I suppose that's a good sign regarding our previous conversation. For a rogue spirit, you certainly have proven pivotal in the fight for the soul of this god-forsaken and still glorious city. I have no designs on escape. I plan to march right out of this house, gun drawn, and send a message. If you feel like joining me, I suggest you keep up. When it comes to violence, I am decisive and swift. Ah! Men du får ju fan vänta lite! JB! Herre jävlar! Someone's about to die. JB! I'm gonna gut you. JB! You show me what you want. I'm gonna wipe you down with your face. I'm putting you down. Someone's about to die. Helvete! Someone's about to die. One thing to us.
All right, let's do this. I'm gonna wipe the ground with your face. Come on, bring it. Gick den sönder eller vad är detta? What the hell? What the hell? What do you got, asshole? That does. We're settling this right now. Så jävla tung. JB! JB! We collaborate well, tourist. Tack. I've been able to handle twice as many tower goons. I forgot how much I enjoy the thrill of a brawl. Wow. Thanks for reminding me. And now I must bid you farewell. I have a new broadcast to prepare, hearts and minds to ignite. Perhaps you may even get a special mention. But please, do me one last favor. Keep our earlier discussion in mind when the moment arrives for you to decide the fate of the reserve. 1006. The 4 numbers that will set this city free. Tänka på det då. Nu börjar de vakna upp som zombies, ja det är ju värre. Det måste jag nog påstå. Och jag har ingen aning om vart jag ska för att ta mig hem. Karta, fort som fan. Det var Öckerina, Kalle Karerina, Pokalikarina. Har jag plats för en sak till va? Ja, en sak till. Ja, zombiekatter! Som sagt, det känns ju alltid onödigt att inte sticka härifrån med full påse va? Det är bara dumt. Där ligger någonting va? Någon läskeblask. Nej, det var cigaretter. Och ett hänglås. Yeah, no man. Ska reglerna då? Hemljuva båt. Båtljuva båt. Det var väl det. Spekt och Cassie. Let's go home to Casey boy. Casey boy. Never bring a knife to a gunfight unless you're real good at throwing it. No. Nej.
Load it up. Får man en sån. Det här måste ju vara bra. Det är metall. Det är bra. Jag behöver... jag tror det var fiber jag behöver, va? Protein var det ju. Vad är den låtan då? Låtan. Gunpowder. Tre bandage. Ja, ser väl helt dugligt ut. Casey? I'm back, Casey. Ready to repair the pump. You still alive? Yeah, alive, but almost swimming. No turning back after this, tourist. We have to get after it. I'm running out of time. You prepared? Once you talk to Casey, there's no turning back. Okej, då är det sista vi kommer göra då. Det här är det sista. Got something on my mind. Okay, I'll be here. Ja, för om det nu är det här sista, då ska vi vara prepared to the max. Den är full. 711 ser bra ut. Den här har vi ju inte använt så mycket, så den är ingen fara. Nu måste vi tänka vad vi ska göra. Vi kan börja med att ta en sån här. Och sen tar vi en medicin. Vi ska vara helt top notch. Tar vi en bandage. Så. Vi ska... Det här blir svårt. Jag tror vi ska ha revolvern. Ändå. Det ska vi. Men vi gör så här. Okay, back enough already. Take care of your business. I'll wait. All right, got something on my mind. Okay, I'll be here. Splitterny, vet du. Jaha, fulladdad. Ja. Tar vi en låda med ammunition till den. Då ser det helt okej ut där, va? Sen är ju frågan, vad ska vi ha med oss här? Är den här bra? Long distance delivery. Det kanske är bra. Jag tror det ser bra ut faktiskt. Jag känner mig rätt redo. Det enda jag kan tänka mig då i så fall... Jag kan tänka mig att skaffa en sån. Bara för att vi ska ha något där i fickan. Vi kan väl nästan inte bli mer redo än så här. Exploding arrows. Man vet inte vad vi kommer behöva. Vi kanske behöver en bomb. Det gör man det här. Explodes on impact when thrown. Absolut. Det kan vi absolut ta med oss. En sån.
Mer här. Why not? 40. Får räcka. Explosive arrows. Visst. Fler. Ja. Vanliga pilar. Visst. Sure. Sure thing. Nu är vi nog så redo som vi kan vara faktiskt. Aj. Ja. All right. Då kör vi. I'm ready now. Welcome back. Hold that thought. Okay, I'll be here. Får lugna lite. Jag ska bara kolla om vi kan ta med oss de här. Så. Vad är det? Bagnet. I'm ready now. Where were we? Oh, yeah. I'm back, Casey. Ready to repair the pump. You still alive? Yeah, alive, but almost swimming. No turning back after this, tourist. We have to get after it. I'm running out of time. You prepared? Ja. I'm ready. Okay, serial number first. Jaha. Men den där nyckeln då? 749-0003-13. All right, set valve A to 38. Valve A, 38. Green. Valve B 64. needs to be set at 44. Valve B, 44. 64. A, B, double green. You're a machine, tourist. Okay, valve C, set it to 60. Valve C to 60. Green all Det här är around. fel. Button press and we are calibrated. Excellent, okay. The last pump is not far from the cemetery. It's in a concrete industrial shed in the old jazz park, near the statue of the musicians. Should be easy to find. The key you got from May unlocks the door to the shed. Now once the part is installed, contact me and I'll get the pump system started. We are so close, tourist. Access to the reserve for you, get the fuck out of the reserve for me. Oh, can't wait. Jag vet exakt vad jag ska. Nej! Flodhäst! Jag vet exakt. Hej då giraffer, det är sista gången jag ser er. Jag vet exakt. Bring the part into the jazz park and install into the pump. Första gången vet jag exakt. Det är här vi har varit så många gånger. Hur många bandage har jag med mig? Jag är lite orolig. 3 stycken. Det får räcka. Då är frågan om vi ska göra som han säger eller plutta in den här koden som han den andra som vi hjälpte vill. Känns som att vi ska rädda Casey, va? Han har vi ändå snackat med hela spelet. Casey my boy. No fuckface. Jag har inte sett någon pump här förut.
aldrig sett en pump här. Vad fan? Ah, det är ingen pump här. Eller? What? Bring the part to the jazz park and install it into the pump. Det finns ingen pump. Seriöst? Var är pumpen? Det? Fan, är det buggat eller? Va? Vad är det här? Det är ingen pump här. Huh. Vad fan? Är det på taket? Jag ser inget. Det är så här då. Sitta här, sitta här, sitta här. Det här är jätteskumt. Det är jättekorkat. Okej, nu fick jag igen. Okej, är det inte där då kanske jag ska sätta in den? Var är det då? Need to take the key I got from May to the jazz park to unlock the final pump. Once this part is calibrated, get the waterfall key. Huh? Need to take the key I got from May. The key I got from May. Men det var väl den, eller? Hidden room key. Nej, det var inte alls. Jag fick väl ingen nyckel från mig. Vad är det för jävla nyckel? Va? Jag har väl inte fått någon nyckel? Jag kommer inte in där. The key I got from May. Vad är det för nyckel? Jättekonstigt. Jag får dra tillbaka och se om Casey kan säga någonting, för att det känns ju som att vi har missat någonting här.
Vem var May? Det var ju hon vi mötte vid kyrkan. Jag vet inte om vi fick någon nyckel från henne. Casey! Casey! Jag kan inte ens prata med Casey. Okej, vi testar min nana då. Det kan vi inte. Sleeping is disabled for now. You're needed at the reserve. My darling! Jag kom... Har jag har råkat slänga av den? Det här är ju katastrof. Det här är ju total katastrof.